Vi står utanför hus 13 som det heter i Pfefferberg i östra Berlin. Här pågår nu repetitionerna för fullt inför morgondagens OGA Vision Contest som är en del av Eurovision Weekend i Berlin. Alla de 12 bidragen repeterar just nu och Aron tror jag startar som nummer 4. Nu så har vi sett några av de första akterna hur det ser ut och det ser väldigt bra ut allting, det ser väldigt genomtänkt ut och det kommer bli en spännande tävling. Alla artisterna verkar väldigt bra och är peppade för det här. Aron är väldigt nervös och vi är också lite nervösa för hur det blir, men vi kommer se hur det går och vi kommer följa lite grann här nu, så häng med. Jag ska repetera snart, hur känns det? Det känns bra. Känner mig laddad, redo. Trött som 17, men det känns, kan man säga. Det känns skönt att vara här och få repa och känna in och hur man ska låta och hur man ska göra på scenen. Hur var det att träffa de andra deltagarna? Jättekul. Skönt att se allihopa man har pratat med och läst över det. Så det känns härligt och de verkar jättehärliga. Det känns underbart. Ja, precis. Aron genomfört sitt första rep. Och hur kändes det? Det känns väldigt... Alltså, första gången jag repeterade kände jag ingenting alls. Och andra gången jag repeterade kände jag det var power. Jag kände lite grann mer hur jag skulle ta alltihop. Jag är dock fortfarande orolig över att jag blir sämre. För det är någonting som händer här. Ja, du får dricka mer ingefärste. Ja, massa ingefära. Mm. Det var en ganska jobbig flygresa igår. Så att det var... Det var en jobbig flygning, det kan vara det också. Man känner sig häng och trött fast man har sovit och sådär. Men jag tror att det kommer bli... Jag tror när väl rösten sitter in så kommer det bli bra. Vi har lite detaljer att slippa på, men det kommer bli bra. Tror jag också. Ja, och det är inte bara Aron som tävlar, vi är 12 andra. Here's John from Slovenia, representing Slovenia this year. How did it feel for you? It was pretty great. It's my third Eurovision weekend now. Since have you competed every time? No. Like last year, I've been competing, but this year is actually it was the very different concept as it was premiered last year. But we had our rehearsal. It went great. Maybe we just fixed some things with the sound check, with the sound itself, and the lights was fine, and with the playback also. So, but it was great. I mean the whole thing, how they organized this year, the guys they just put on the very different level, and I'm really looking forward to the main event, which will be tomorrow. Yeah. I'm here with Aron and Mikkel from Denmark. And how did you find your way to this contest? Actually, I was at Eurovision Weekend last year, just as an audience, and I was thinking, I want to be up there, so I thought maybe next year. I followed the page on Facebook, the Eurovision Weekend page on Facebook, and I saw that they said, well, we need a few more contestants. They already found some contestants, but not enough. So I wrote an email and said, well, I want to go. But you have been performing before in competitions, or? Not in competitions. I have been doing some acting, some cabaret, and a little singing, also in choir and so on. But I've never been in a competition, so that's my first time. Cool. So, but I guess you like competitions. You like the Eurovision, I guess. Yeah. I like the competition. Idea or the competition itself. So I think that's something that unites us here during the Eurovision weekend in Berlin. I myself was here 2 years ago and I found this very good seeing event. The competition was really fun, and now they changed the concept a little bit. And Aron wanted to compete already last year. I know that you have some kind of throat problems and these things today, but I think it'll be better tomorrow. How did you like it so far here in Berlin? I love the city a lot and the other people a lot. They're beautiful, nice, excited. It's a great party. They're all going together and come together feeling, and we support each other on stage. And it's important to get support
So you just get the power and feel that everyone's are together. Even if it's a competition, everyone knows it. It helps to support each other. Then everyone gets so powerful as possible it can be. So we are looking forward to a great event tomorrow, and now we have the opening party. So let's enjoy it. Okay. Thank you.